Monica Foss, du debuterte i går. Stemmer. Med en vinst. Med en vinst. Hvorfor? Det var kjempemorsomt. Det tror jeg på. Jeg har 40 år og debuterer i body fitness. Det er ikke alle som gjør det. Nei. long time coming. Ja, jeg har vært som coach lenge nå og backstage, så det har vært en 5-årsdrøm. Så jeg har jobbet lenge med dette, og så det var kjempemorsomt å kunne få gjennomføre det nå. Men du satte deg om målet for 5 år siden at ja. Du skal på scenen, og det var body fitness som var... Det var det som var drømmen, og tenkte jeg skulle ha når jeg ble 40. Det var da jeg skal gjøre det. Ja, det er ikke dårlig det, for det er mange som sier de skal gjøre det, men som faktisk aldri gjennomfører. Sant. Jeg trenger mål og ha noe å jobbe mot. Så for meg er det enklere å kunne sette noe langt frem og så jobbe mot det. Mm. Det holder motivasjonen oppe. Og det å faktisk gjennomgå en konkurransediet, du har jo selv følt mange utøvere gjennom dieter og oppkjøringer, men hvordan var det å gjøre det selv? Det var litt spesielt. Var det verre enn du trodde? Ikke for de siste ukene. Da ble det tøff. Jeg har spist i regel den samme maten som jeg alltid gjør. Jeg har levt i bokser i mange år. Så for meg sånt var det ikke så uvant. Og jeg er veldig glad i kylling og søt potet. Så for meg så har det gått veldig, veldig fint. Men de siste ukene, når det ble litt lavere kalorier og litt mer kanskje bøye med cardio og sånne ting, så da var det tøft. Du har vært og kikket i kjelleren? Ja, jeg har det. Men du kom i veldig bra form da? Ja, det gjorde det til slutt, så jeg er kjempefornøyd. Hvor mange kilo mistet du totalt? Jeg var vel på 69 når jeg startet, så sluttet jeg vel på 57. Ja. Tror du at det var så mye når du begynte? Ja, vi la rundt sånn 57-57,5 var vel det som var planen utgående på, så vi treffet veldig riktig der. Mm. Men du skal ikke holde denne formen nå? Nei. Jeg gleder meg til å få tilbake former og ikke minst energi og kroppen for å kunne trene litt tyngre og ikke bli sliten etterpå på det settet. Mm. Så det gleder jeg meg veldig til. Du har jo familie ved siden av, barn og mann og full pakke. Hvordan fungerte alle sånne hverdagssysler i tillegg nå til diet og trening? Ble det noen... Jeg er veldig heldig som er gift med en mann som også er coachen min og har gjort dette i mange, mange år. Så han har vært min støtte og gjort alt. Han har laget all maten min. Så det er all kredd til han. Du er bortskjent, altså! Han er kokk, og jeg er veldig, veldig dårlig å lage mat. Ok. Så nei, han har stått i ur og skur og grillet kyllingen min og sånne ting, så jeg har vært superheldig. Så det jeg vet er en stor utfordring for mange utøvere, det er just denne prepping av mat. Så der har jeg kommet veldig lindrig undan. Mm. Så han har jo stelt opp og virkelig backet meg opp. Så der har jeg hatt en kjempefordel. Så, og barna mine er jo 6 år nå, og de har jo skjønt litt mer, så de vet at mamma er på diet og har passet på at jeg ikke spiser noe jeg ikke skal spise. Ja, har du klart deg unna å sprekke på dieten? Ja, for jeg har hatt en spisemåltid hver fredag, ganske langt inn i dieten. Ja. Så for meg så har det vært veldig, veldig greit. Ukens høydepunkt? Taco fredager har vært høydepunkten. Det er sånn det man gleder seg til. Så, og det har egentlig vært ganske litt sånn som jeg gjør off-season også, at jeg spiser mine bokser på vekkene, og så unner meg ting på helgene. Mm. Så det har gått veldig, veldig greit. Hva var det første du spiste når du var ferdig? Det var en sjokoladekake med daim. Og den smakte helt innmest. Den var helt fantastisk. Det og Pepsi Max, da var jeg veldig fornøyd sen. Og nå da, blir det masse digg nå resten av uka, eller er du tilbake til matboksstadiet? Det er tilbake til matbokser i morgen. Ja. Så min kropp fungerer best på sånn ren mat, og jeg får mest ut av trening, hverdagen, alt. Mm. Så. Du får klippe litt her, Geir. Helvete, hva er det så spennende? Jeg hadde spørsmålet klart, og så bare forsvant. Jo, nå kom jeg på det. Jeg vet tidligere så har du hatt litt sånn skrekk å stå i bikini og bare på badestranden. Og nå har du stått på en scene. Ja, det er rett før jeg skulle på scenen så
var jag nära på att kasta upp. Men jag tänkte bara, nej, det får jag rätta på. Nu må jag bara... Det var sån skicklig dålig ja, liksom. Jag var skicklig dålig så att och det kaoset som var invändigt när jag så gick på scenen, det är väldigt glad för att det inte syntes. Så vad så? Det var förfärligt så jag måste egentligen bara gå ut av mig själv lite och köra på, gå på rutiner, det jag övat på i flera månader nu. Mm. Det var förfärligt rätt. Alltså det lystes men... ingenting. Jag så ingenting. Ja, det var färd. Andra gången gick bättre. För då visste jag vad jag gick till, men ja, första ja. Den så då det var illa, men det var jättemorsamt. Men då när du först kom upp på scenen och hade stått där ett minut, då var det borta. Den... Då var det borta. Ja. Då var det ja, då var det bara gøy. Ja. Ja, det såg väldigt väldigt bra ut. Väldigt bra ut. Vad nå vidare då? Vad har du satt dig någon mål vidare? Ja, jag ska ta GP också. Det blir GP ja. Det är så pass nära så nu går jag drar jag upp maten lite i en månad och så börjar jag igen. Ja, men du släpper inte helt upp då till Nej. Eller jag ska spise normalt nu och ha den maten jag en off-season mat och få mest ut av träning. Och så försöka kanske ja, träna på de tingena som jag ser är mina mankon och få se, det är kort tid så man får inte gjort all världens till våren. Nej. Men bara fortsätta och träna och följa den planen jag har. Mm. Så, för min dröm har alltid varit, det har varit när jag startade detta så var det EM som alltid har varit min sån fjärn dröm. Ja. Att kunna få stå på en EM-scen och det har varit fantastiskt. Mm. Kör du någon sån reverse diet nu eller går du rätt på? Jag går på min, det jag brukar spisa. Ja. Det är det som kroppen min funkar på. Jag har inte, jag är väldigt förnöjd med att gå upp. Jag har inte några issues med maten eller något sånt. Jag vet att det finns choklad i butiken hela tiden. Och, så jag har inte jag har inte de tankarna. Ja. Så för mig så går det helt fint nu att börja med min vanliga mat igen och ja. Gå på de rutinerna. Och du har ju sådana problem att om du vet att det ligger godteri hemma så har du inte några problem med det? Det nej, egentligen inte. Det kanske att jag tar en bit men det är inte så att jag måste spisa upp det. Ja. Det har gått blivit bättre och bättre med åren. Ja. Förr var jag sån, då kunde jag inte ha någonting. Det gick inte. Så Kenneth han köpte bara med sån godteri han visste att jag inte spiste. Ja, inte sant. Så nu, men nu går det faktiskt väldigt fint. Ja. Mm. Har du många på scenen idag då? Vi har en del bikinijenter, jag tror det är 7 eller 8 bikinijenter nu, ja. Så det blir kämpespännande. Och för det är ju ett kämpestort team. Ja. Hur många medlemmar har det totalt? Vi ligger väl runt sån till och från 120 stycken. Ja, och alla är mer eller mindre aktiva? Ja, de är det. Det är ett stort team. Så det är en del de tränar och så kommer de efter ett år eller två och börjar liksom ska stilla igen, men vi har väldigt, väldigt jämn medlemsmassa, det har vi. Mm. Det är vi jätteglada för. Vi är väldigt glada när liksom man får jobba med personer i liksom i flera år och bygga upp. Och det har ju startat ett gym. Eller övertagit ett gym kan man väl säga. Gym och renoverat, totalt renoverat. Jag har sett bilder, ser väldigt fint ut. Vi är väldigt heldiga med tidpunkten. Vi var färdiga torsdag för vi måste stänga ner igen. Så vi var uppe torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, tisdag, 5 dagar. Ja. Så måste vi stänga på grund av tilltaken som är i Oslo. Mm. Så det var ju jättetrist. Men vi hoppas nu väl få öppna igen att så är vi klara. Mm. Blir det någon forskjell i tillbud mot vad det var för? Blir det någon sån team, gruppeteam eller något sånt? Nej, vi har ju vår poseringssal är ju tillknyttat med gymmen nu. Så vi har ju väldigt, väldigt grejt att vi kan göra detta samman. Och den salen står ju tom. På veckorna när vi inte vi är där på söndagar bara med teamet så och då har vi tänkt att vi prövar att leja ut vi ska pröva leja ut det till instruktörer på om det är dans eller vad som vad det är så men vi är ju kommer inte anordna något sånt utan vi fokuserar det gymmet med och gymmet är så likt det är sån lite sån hardcore stuket. Ja, vi vill gärna ha vi är väldigt glada i det gymmet. Det har ju varit kärnan vår från start och varit en dröm från oss ja, i många, många år nu och kunna få övat här i gymmet. Så det blir det samma med bara lite nyare fasade. Ja. Där vi har malt och vi har lagt nytt gulv och rivit lite väggar och det har blivit lite större. Och ja. Då ska vi investera i lite nya utstyr och lite sånt också nu. Kult.
stort lycka till med det. Tusen tack. Och gratulerar igen med vinsten. Tack.